Här inne är jag. Eller ska det här bli ett förråd? Jag ska göra alltid plankor. Ja, jag tror det. Jag ska täcka för alla. Nej, de här gångarna måste jag ha för att hitta lite. Men vad gör du, Matti? Matti, I have a new sword. Go away. What the? What did we? Du fastnade i luften. Typ. Nej, jag loggade ut. Ja, men när du loggade ut så fastnade du typ i luften. Jag slår dig bara med ett ullblock, så kom in nu. Ullblock kan ge skador på hyn. Jag ska göra en säng. Så. Like a bed. En fin säng. Okej. Okay. Japp, det är jag. Japp, det är jag. Där får sängen vara. Vad gulligt. Så var det här. Saga Kane. Vad fan cool. Tillbaka ner. Så. Ja. Wow. Här går det ner. Jäklar. Ja, vad trevligt. Jag kom upp här. Åh, oh, men hej! På dig, Isak. Okej, hej på dig. Oj då. Hej Matti, hej då Matti. Vad har du varit Matti? Han var rädd för mig, jag vet inte varför. Han var rädd för mig. Det är inte ovanligt. Matti, var ska du bygga hus? Jag vet inte, det är en liten plats här där jag har bestämt. Nej, nu får det där vara en stund.
I need food. Är det fanns en shop här någonstans? Ja. Och hjälp. Isak ska få dirt. Dirt is life. Alltså, en stack bröd, 6 silver. Ja, fast jag har inte en stack, jag har bara en halv stack. Det är inte väl en stack bröd, 6 silver? Nej, det är en halv stack. En halv stack på 6. Ja. Ja, 11 silver. Det är ju billigare här än i Mattistad, härligt. Melon, kakor, tårtor, kobiff. Men en halv stack räcker. Jag köper för 6 styck. Nej, men då. Var är det här någonstans? Där har du. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tack. Sådär. Jag kan para grisar. Gött. Mat. Den är så söt, den här grisbebisen. Den är speciell. Åh, ett litet stort huvud. Den är speciell. Ett litet stort huvud. Ett litet, ja. Ett litet stort huvud. Så. Men hur kom en gris in i mitt hus? Jag ska döpa dig till Ragnar. Och jag vet inte hur du kom in, men... Välkommen till familjen. Ja, välkommen till familjen. Ragnar. Alltså, nej, Ragnar, nej. Gå in. Döden. Nej. Döda Ragnar. Vi ska begå ett mord. Jo. Mitt inventory är fullt. Och jag har tagit ut. Sapling, sugarcane, seeds, mer dirt, plankor, dirt. En ull. Jag vill inte ha sådana där. Och sticks. Och plankor. Ja. Och hjälp Ragnar, du skrämmer mig. Nej, jag ligger en stor skräphöga här. Alltså vilken utsikt jag får, ett stort jäkla berg. Ni bygger ett stort jäkla... Nej, det är en stor isoleringsstad. Nej, men man kan bo på bergen också. Sen. Liksom, jag har ett litet miniberg framför mig. Plus kommer ett stort jäkla berg nu. Jag känner mig väldigt instängd. Vänta! Nej, här kan jag hellre bygga. Jag har pratat ut i onödan. Och hjälp Ragnar, alltså, han kommer så här bara... Bara... Det var en big kista. Ja, men hej på dig, Matt. Det är trevligt. Hämnd. Jag tittar på dig. Jag ska gå nu och snacka så kommer så. Okidoki. Så alltså. Vad sa du? Ragnar. Kom till Ragnar. Vi ska ju... Nej, va? Nej! Vad gör du, Matti? Ragnar ska inte... Nej! Ragnar, döda Ragnar! Nej, döda inte Ragnar. Om du dödar Ragnar, dödar jag dig. Var är Ragnar? I mitt hus. Kolla vänster öga på grisen, den ser blodsprängd. Vänta, får se. Ragnar, vad har hänt med dig? Ragnar. Nej, du dödar inte! Nej! Jag hjälper! Nej, Ragnar! Vart ska du? Fib dig! Och du står där! Nej!
Oj. Döda honom. Ups. Du dör. Slakten. Minnesgrav. Ja, oh, vänta. Jag tänkte precis göra det, samma sak, men så. Minnesgrav. Där. Här vilar Ragnar. Och så sätter vi kött på. Ragnar är stor. Ligger kött där också. Där bor Ragnar. Alla saknar honom. Jag får ett litet minihus istället. Ja, ja. Men jag slängde en dörr som jag behöver. Va? Varför gör du det? Jag behöver hämta dörren jag behöver. Jag har dörr. Det gör allting i slav. Jag högg 4 stack trä till istack för typ 2 dagar sedan. Och nu bygger... Jag är 40, jag tänker gå härifrån. Vänta. Ner där. Ja, hjälp, va? Vad händer? Hjälp. Vi kommer bli inlåsta, ni kommer bli nej, min... Nej. Till en slav. Nej. Alltså, vad gör du egentligen? Nej, döda inte min plats. Okej, det här är det. Här ska vi ju... Alltså, det här ska vi ju täppa för här. Jag kommer vänna dig, ha en steg upp och ta det så kan jag rymma. Och sen sno lite ägg från dig. Det får du inte. Det är mina ägg. Ska vi putta ner Isak från berget? Ja, det gör vi, tycker jag. Slå ner han. Han dog i alla fall inte. Slog det han? Ja. Okej, nu gör vi... Ja, perfekt. Grav, vi begraver honom levande. Så långt vi bara kan... det är ett hål här. Kan han slå... Ragnar! Ragnar! Han lever! Ragnar! Vi lämnar Isak med Ragnar. Ah, nej. Det har han fått många gånger. Ja, får se på klippet sen. Ner med dig. Så. Hej då, Isak. Vi lämnar dig från omvärlden. Och nu ska vi gå lite här också på han. Nej, men nu går vi iväg. Nu så begraver vi honom. Ja. Och så sätter vi... Sätter vi för minnesaker. Ja. Så, nu ser det väldigt... nu ser det ut som att ingen är där. Ingen har alls varit här. Nej. Det ser riktigt miljövänligt ut. Jo. Okej, nu ska jag döpa mina djur. Du heter Bertil. Nej, vänta, nej, du får heta... Göran. Du får heta... Grisen får heta Lidde. Va? Yeah! Yeah! Kon, den tjocka kon får heta Matti. Oj! Oj! Har du bone meal? Hell no! Skit, nej! I got sapling! Vilken? Jag ska få benmjöl. Jag bygger ett hus inne i Mattis hus. Ja, oh, vilken bra idé. Du är så positiv. Så planterar jag sapplingsrappar. Nej, det går ju inte. Jag tar... Så här. Jag hoppar min mus. Så, nu bor jag här. Bra. Jag får en slavdrivare. No, du förstör mitt hus. Nu får du mindre, ja. Flyr du? Ja. Du tycker inte om mig! Nej. Bra. Hej! Jag täppte den dit. Nej, förstör! Mus. Sådär ja, vad vackert. Nej, vänta, jag har glömt det. Så. Nu är du instängd där. Har du en pickaxe? Det är så mörkt i det här inne. Åh,
Alltså jag måste komma och kolla vad ni håller på med egentligen. Jag måste bara göra uppsteg här. Så det är jag. Mycket vackrare. Gratis sten! Vad sa du? Alltså, okej. Okay. Vad fint hus. Jag tror först att du skulle ha ditt hus där, men sen så bara... Nej men seriöst, nu är min pick bara går sönder. Ja, nu stänger vi ner båda. Nej, vänta, nej, jag är på din sida. Nej, jag satt i dörrt här inne. Nu har han fästen. Åh, strax som att jag klappar dig på ryggen. Åh, shit! Shit! Ta det lugnt åt dig. Dra! Aj, oj. Vänta, vänta, nej! Fy. Jag har ett iron sword. Han! Nej, döda mig inte! Nej, döda mig inte! Jag blev rädd. Jag tror att Matte blir rädd där. Mm. Matte, gå och sov i Isaks säng. Gör det till natt och gå och sov i hans säng. För det gjorde jag första gången. Nej. Nu tänker Matte göra någonting här. Jag sticker. Matte, vad gör? Nej, Matte. Matte, nej. Inte på mig. Du får inte gå ner här för det är endast personal. Okej. Plus grejerna. Ingen aning. Fan. Ah. Det här går inte bra. Matti, tycker du om sten? Ja. Ja, ska täppa ditt, ska göra ditt hus i sten. Okej. Jag bröt mitt ben. Ägg! Men jag tror att jag avslutar det här avsnittet här så hörs vi i nästa. Så, hejdå! Hejdå!